Hur kommer er verksamhet påverkas av digitaliseringen de kommande 5 åren? Ja, den påverkas redan nu och har påverkats utav digitalisering. Vi arbetar med appar, vi arbetar med webb förstås. Vi tror på självservice så att kunder ska kunna göra så mycket som möjligt online. Både ur effektiviseringssyfte men också ur kundservice-syfte. Vi vet att kunderna föredrar, många, speciellt yngre kunder föredrar de kanalerna. Så att digitaliseringen gör en jättestor skillnad för oss. Både effektivitetsmässigt men också kundnöjdhetsmässigt. Och marknadsföring och försäljningen, hur kommer den påverkas? Ja, vi ser ju framväxling av nya kanaler. Många kunder går mer och mer online. Vi ser kunder som föredrar appar. Vi börjar att jobba med sociala medier. Så det ska vara enkelt, snabbt för kunden. Och kunden ska kunna kontraktera med oss utan att egentligen prata med oss om de inte vill det. Om de vill det så ska vi vara där för dem, men det ska inte vara ett krav. Kundnärheten, hur ser du på den i och med digitaliseringen? Kundnärheten blir enormt viktig i en digitaliserad värld. Och ett förtroende för kunden bygger man genom att ha en hög kundnöjdhet. Du pratar med dina grannar eller med dina vänner och hör att ja, men det här bolaget, det kan man lita på, det är ett bra bolag. De står för sina löften, de levererar vad de säger att de ska göra och de har en bra kundtjänst om någonting går fel. Så att vi satsar mycket och ser kundtjänsten som en strategisk tillgång i en digitaliserad värld. EO marknadsför sig mycket med 100 koll väldigt hårt just nu och förra året bland annat. Vad tror ni om den typen av kanal som marknadsföring? Ja, det är en kanal i mixen. Det stämmer, E.ON har kört den. Vi har också haft olika sådana initiativ. Energispartips, vi har energirådgivare hos oss. Vi säljer energidisplayer och solpaneler och så vidare. Då. Så att det är väl en växande men fortfarande ganska litet kundintresse för den typen av produkter. Speciellt bland de mindre då, småförbrukarna i lägenheter i Stockholmsområdet som är vår primära kundkategori. Då.